Klockan är 21. Det här är Aktuellt. Nya fasansfulla bilder från områdena runt Kiev. Vårt team har besökt Motishin. I den här gropen så hittades borgmästaren och hennes familj som skjutits ihjäl. Efter bilderna på avrättade människor i Butcha, en chockad omvärld utkräver ansvar. Det är mer än Vad blir EU:s svar, utrikesminister Ann Linde i Aktuellt? Och ny FN-rapport ikväll. Det räcker inte med att fasa ut olja och kol. Naturområden måste renoveras, vilket man gjort i Storbritannien. And in fact, some patches of waterhole have as much biodiversity as a rainforest. Välkomna ska ni vara till Aktuellt. Ja, chockerande vittnesmål och bilder fortsätter att strömma in från städer runt Kiev som befriats från ryska armén. Och från omvärlden reagerar man med avsky och anklagar Ryssland för krigsbrott. Och våra utsända har besökt förstaden Motishin där stadens borgmästare hittats i en grop avrättad tillsammans med sin familj. Och vi vill varna för mycket obehagliga bilder i det här reportaget. I det här huset i byn Motishin bodde byns borgmästare. Det är прекрасні люди. І вона років 15 була головою сільської ради. Він був депутатом районної ради, сільської ради, все допомагали, все робили. Що я про них нічого ніхто не може погано нічого сказати. Прекрасні люди. Men ryssarna kidnappade henne och hennes man och sonen i mars. Så de försvann. Men nu har de hittats bara 500 meter från sitt hus i en grävd grop i skogen. Det sägs att hon vägrade att samarbeta med ryssarna. Vid sidan av graven sitter en man och snyftar. Det är svärsonen, gift med borgmästarens dotter. De har i alla fall klarat sig. På väg från graven ropar någon och visar på en brunn vid sidan av vägen. Ytterligare ett lik. En död man som antingen skjutits på plats eller dumpats som skräp för att dölja brottet. Inne i Butcha träffar vi Galina som visar oss sitt hus, eller det som är kvar av det. Ми почали кричати, що тут мирні, не стріляйте. Вони сказали, виходьте так з руками. Я, мій чоловік і батько. Вони сказали, чого ви не виходите. Ми сказали, страшно, я говорю, страшно, ви стріляєте. Ніщо не бачите, ми русські, ми прийшли вас освобождати. Ну, у нас георгійські ленточки. Потім стали допрашувати, де знаходяться нацики. Я говорю, тут нациків нет. Адрес конкретно. Я говорю, не знаю. Сказали, що ми винуваті во всьому, що нас треба вбивати. Почав горіти дом. Муж попросився затушити. Вони його сюди привели, зняли кофточку з нього, вот, розділи, вивели на угол, поставили на колено, висок пристрелили. Historierna är många. Galinas tragedi är redan allt för vanlig på flera platser runt om i Ukraina. Och när vi fortsätter att dokumentera förödelsen dyker plötsligt president Zelensky upp. Ми вважаємо, що це військовий злочин і це буде визнано світом як геноцид. Те, що ви сьогодні тут знаходитесь і бачите, що відбулось, ми знаємо, тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, з гвалтованих жінки, вбиті діти. Я думаю, що це більше, ніж... Och när vi frågar vad han säger om Rysslands kommentar att inget hänt här i Butcha, säger Zelensky bara. That's why you are here. To see this truth, that it's what that all these crimes been here, and you see what's going on around of this city. Men det är inte bara ukrainare som fått sätta livet till här.
Den första kolonnen av lätta ryska pansarfordon som tog sig in i Butcha lurades in i ett välplanerat bakhåll och slogs sönder fullständigt. Och vi visas vidare till en park där ett stenhus pekas ut för att vi ska få se vad som finns i källaren. Vi går ner för trapporna och chockas. Fem män, bakbundna, svårt torterade, grovt våld och en har skjutits flera gånger i huvudet. Det finns inga ord. I bussen på väg hem med krigets ärr utanför är det lätt att tänka på vad som väntar härnäst i Mariupol, i Charkiv, Tjerniv eller platser vi ännu inte kan namnet på. Med oss nu i den ukrainska huvudstaden Kiev, våra utsända Bengt Norborg och fotograf Emil Larsson. Bengt, efter den här dagen, hyser du några tvivel om att det handlar om misstänkta krigsbrott? Nej, det gör jag inte. När man ser alla de här kropparna, som jag sa där i inslaget, bakbundna, förvridna ställningar i en källare, i en grävd grav, skjutna, och alla vittnesmål, människor man träffar på gatan, alla har ju någonting att berätta just här i Butcha. De har sett saker, de har nära vänner, anhöriga som de har förlorat. Så de har ju egentligen varit med om det värsta och berättar om det allihopa. Och den här resan idag då, den gjorde ni med den ukrainska polismyndigheten. Hur påverkade det era möjligheter att själva undersöka det som hänt? Alltså det var ju ett sätt att komma dit ganska enkelt. Det fanns inga restriktioner. Det är massor av journalister som har dels bra fordon och dels kan området, för att det är svårt att veta precis hur man ska köra. Broar är sprängda och det är ingen rak väg till Butcha som det skulle vara i normala fall. Så det är klart att många journalister nappar på möjligheten att åka i grupp. Och väl där så fanns det heller inga restriktioner, utan man fick välja om man ville stanna kvar på en ställe längre eller gå åt något annat. Och flera journalister gjorde det och pratade med folk till höger och vänster. Och man ser också de som har tagit sig dit på egen hand och pratat med folk. Så nej, några restriktioner fanns det inte. Det var helt fritt. Mm. Om du skulle sammanfatta den här dagen, alltså vilka är dina reflektioner ikväll? Ja, det första är väl att när kommer nästa massgrav att grävas upp? När kommer nästa vittnesmål eller flera? För det lär komma fler, det är jag säker på. Det har redan samlats in en massa från krigets början, från andra ställen dit man har kunnat ta sig. Och vi kan ju bara undra vad som händer när, om vi kommer in, och även de som samlar in vittnesmål kommer in i Mariupol, hur det blir där. Men en positiv reflektion var ändå när vi åkte ut mot Butcha. Normalt har det ju varit en ganska strid ström av trafik ut från de här städerna som har beskjutits, Kiev med flera. Nu var det inte så många bilar som åkte ut, däremot var det köer in mot Kiev. Folk vill alltså hem. Kiev är befriat, slaget om Kiev är vunnet. Folk vet förstås att kriget är inte över, och kriget kan absolut återkomma också till Kiev. Men just nu så känner sig folk nog oerhört mycket tryggare just här i alla fall. Tack så mycket, Bengt, som ikväll då tillsammans med fotografen Emil Larsson befinner sig i huvudstaden Kiev. Av vittnesmålen från Motishin och Butcha har fått flera europeiska ledare idag att kräva att Ryssland ska straffas. Nu ska FN undersöka om den ryska armén har gjort sig skyldig till krigsbrott. Och även i det här inslaget visas omskakande bilder. These gross violations of humanitarian law and human rights by the Russian military must be punished. Ihjälskjutna civila på rad ut med gatorna i Butcha på bilder från igår. Några av dem bakbundna, andra lagda i massgravar. Flera europeiska ledare kräver nu att Ryssland ställs till svars. Ce qui vient de se passer à Butcha impose un nouveau train de sanctions et des mesures très claires. Donc
Nous allons nous coordonner avec nos partenaires européens, en particulier avec l'Allemagne, mais nous allons prendre des mesures individuelles supplémentaires. Et moi, je suis favorable à ce qu'on ait un train de sanctions, et qu'en particulier, déjà sur le charbon et le pétrole, dont on sait qu'ils sont particulièrement douloureux, on puisse agir. Idag beslutade sig Frankrike också för att utvisa 35 ryska diplomater från landet, det uppger nyhetsbyrån AFP. Och enligt tidningen Die Zeit beslutade sig idag även Tyskland för att utvisa 40 ryska diplomater. Ryssland säger idag i en kommentar utan att lägga fram några bevis att det som syns på bilderna från Butja är arrangerat. На днях очередная фейковая атака была предпринята в городе Буча Киевской области после того, как оттуда вышли российские военнослужащие в соответствии с планами и достигнутыми договоренностями. Och då har vi Bert Sundström med oss från Moskva. Bert, vi hörde ju Lavrov här förneka all rysk inblandning och lägga ansvaret på Ukraina istället. Vad kan man dra för slutsats av det här uttalandet? Att Ryssland fortsätter med sitt desinformationskrig, att man ljuger i princip om allt som händer i Ukraina och att det är en fruktansvärd desinformationskampanj som Ryssland håller på med. Putin ljuger ständigt och Lavrov gör det också. Det här är nästan omöjligt att tro på att de här två personerna står för så fruktansvärda lögner samstämmigt hela tiden. Mm. Och Ryssland vill ju ha ett möte i FNs säkerhetsråd om Butja. Varför vill de ha det? Ja, de vill väl ha det för att på något sätt säga att vi vill ha fred, vi vill samtala, vi vill försöka se till att det här blir löst på något sätt. Men de vet ju att det här är meningslöst. De har ett vetorätt i FNs säkerhetsråd och det gör att inget beslut i säkerhetsrådet kommer att kunna fattas som går dem emot. Och som du är inne på, Robert, så ljuger Lavrov och Putin konstant. Vad innebär det för vad vanliga ryssar vet om vad som faktiskt händer i Ukraina? Ja, det beror på vilka ryssar vi talar om. En stor del, framförallt äldre och lågutbildade, de får all sin information ifrån ryska statliga eller Kreml-kontrollerade eller Kreml-stöttande medier. Och de tror på de här lögnerna. Sen finns det ju en väldig massa ryssar, många miljoner, som letar information på annat sätt. Och de vet ju att det som Putin och Lavrov och Kreml hävdar är lögn. Men de är än så länge i alla fall i minoritet. Tack så mycket, Bert, med oss ikväll ifrån Moskva. Och då har du ny gäst, Katja. Ja, vi ska säga välkommen till utrikesminister Ann Linde. Tack så mycket. Mm. Ann Linde, vad är din reaktion på det som har hänt i Butja och andra ställen som vi har sett? Ja, det är ju fullständigt förfärligt. Alltså, de här bilderna och de här rösterna som vi hör, det visar ju på en grymhet som saknar motstycke. Tyvärr så är det ju så att på det sättet har ju Ryssland tidigare också bedrivit krig, både i Syrien och Tjetjenien. Och nu gör man samma sak i Ukraina och det måste utkrävas ansvar för detta. Mm. Vi hörde Bengt Norberg i inslaget säga att han var rädd att det här skulle hända igen. Vad tror du? Tyvärr så tror jag att han har rätt i det. Det är ju flera städer som fortfarande är belägrade och där vi inte vet hur det ser ut när ryssarna försvinner. Vi har till exempel Mariupol där vi vet att det är hundratals, om inte tusentals, som är döda. Och när världen får se det också så ser man grymheten i det. Mm. Tyskland, Frankrike och Litauen har idag svarat med att säga att man kommer att utvisa diplomater. Och här i Sverige har ju oppositionen ställt sådana krav också. Vad är din ståndpunkt idag? Ja, vi tittar också på den möjligheten. Nu är det ju så att vi behöver ju också se så att vi kan vara kvar på vår ambassad i Moskva. Det är också viktigt. Vi försöker stötta de frivilliga organisationer som fortfarande på visst sätt kan jobba, ha kontakt med oppositionen och så vidare.
Och vi vet ju det att när vi gör någonting så får det direkta konsekvenser. Men vi tittar naturligtvis på det, och genom åren så har vi ju också utvisat diplomater. Och vilken faktor är det som skulle få glaset att droppa, liksom glaset att rinna över, menar jag? Ja, här är det ju framförallt att man ägnar sig åt olovlig underrättelseverksamhet. Mm. Hur ska EU då svara på de här övergreppen, tycker du? Ja, jag menar ju att EU måste få ett femte sanktionspaket, och vi utrikesministrar träffas på måndag. Sverige har drivit på. Vi tycker man ska vara ännu tuffare när det gäller energisektorn. Vi hoppas att vi kan få sanktioner också på olja och på kol och så vidare. Det kommer inte att beröra Sverige så mycket, men vi hoppas ändå att vi ska kunna få en enighet om det på EU-sidan. Mm. Litauens regering, de har ju fattat ett självständigt beslut här att sluta importera olja och gas. Och så här kommenterade utrikesminister Gabrielius Landsbergis beslutet när Jon pratade med honom lite tidigare idag. Well, we've been advocating for the European or Western-wide solution for this issue. Apparently, we did not succeed to convince many of our partners in Europe to do that. So we did that unilaterally, and especially with the images that we've seen from Bucha. And I think that this is not the end. I think that the more liberated areas will, and the more areas will be liberated, the more similar images we will be seeing. So it is very clear that now with paying money to Russia, actually, in a sense, is paying Russian troops their salary when they are committing war crimes in Ukraine. And this is a very moral question that every European has to ask himself or herself now, whether this is a right thing to do. The Swedish government wants joint decisions, a unified front from the EU members. How do you estimate the risk that the boycott and sanctions will be less effective if countries like Lithuania take the lead and the most dependent countries like Hungary and Germany fall behind and could even be attracted by various offers from Putin? Well, I think that at this point, two things. First of all, obviously, we have to find a European solution. And I very much welcome all the decisions that are made by Europe where we agree on those moves together. So I support and I will continue doing that. But in some cases, in certain cases, I think that we have to lead by example. We have to show that it is possible and it is doable, even though it is in some cases it is costly. But we cannot expect a fight for freedom to be free. That we cannot expect that when Ukrainians are paying the highest price possible, the price of their life for the freedom, for their European choice, for their transatlantic choice, that we will have to assist them and not pay anything for that. Mm. Ann Linde, Sveriges hållning är ju att ni tycker att det är bättre att Sverige gör det här gemensamt med EU. Men på vilket sätt skulle det skada om Sverige gjorde som Litauen och föregick? Nej, det skulle inte alls skada på det sättet, och jag tycker att det är bra att Litauen gör det. Men vi kan inte göra som Litauen eftersom, och det är av mycket enkelt skäl. Och det är att vi har ingen direkt import av rysk gas till Sverige. Totalt sett så men har vi, olja? Olja hade vi förra året 8% råolja. Men de flesta av dessa företag och sånt har slutat, så att det går väldigt snabbt neråt. Och även de det som söker... På att vi skulle kunna säga att vi slutar att ja, importera. Ja, och då spelar det ju ingen roll. Utrikesminister är ju en moralisk ja, fråga. Ja, vi kan göra en moralisk markering, det kan vi göra. Men det viktigaste är ju att vi får med de länder som verkligen köper mycket. Mm. Alltså, varför inte göra den här moraliska markeringen då? Vi kan göra en moralisk markering, för det känns bra för oss. Men det spelar ju ingen roll för vad som händer där. Där är det viktigaste att vi får med så många EU-länder som möjligt. Och då hjälper det liksom inte om vi som inte behöver betala något pris för det gör det. Då är det faktiskt mer för vårt samvete än för att det ska göra stor skillnad. Och vi vill att det ska göra stor skillnad. Så det är inte enigheten som är ett problem då, menar du? Enigheten är det viktigaste av allt. Och om det blir så att det blir för mycket att man gör solo-utspel, då kan de som verkligen
verkligen skulle göra skillnad, gömma sig bakom det och säga men okej, varje land gör som de vill. Det är det som är det viktiga, att vi ska få de länderna som verkligen importerar olja och gas och kol från Ryssland. Mm. Det är de vi vill få med oss. Mm. Och vi har ju lyckats genom att pressa och säga att okej, den här frågan där svider för er, den där frågan svider det för er, men vi gör det gemensamt. Så kort, Ann Linde, när kan EU enas om ett femte sanktionspaket? Alltså, jag hoppas ju att vi ska kunna göra det redan nästa vecka. Att vi ska kunna ta olja och kol. Jag är inte säker på att vi lyckas med det. Gas tror jag inte vi kommer att lyckas med, för det har ju Tyskland varit väldigt tydligt att de inte är beredda ännu. Men vi ligger på för att man ska ha både olja och kol, helst också gas, i ett sanktionspaket. Och där får jag tacka dig, Ann Linde. Tack så mycket för att du kom till Aktuellt. Tack. Jon. Ja, de bilder som nu har kommit från Butcha och andra områden som Ryssland lämnat har lett till en rad nya frågor om den ryska armén. Hela krigsinsatsen ses ju av många militära experter som illa planerad. Och det som nu avslöjats har lett till frågan om det här är en del av den ryska militära strategin eller om det främst är en effekt av att soldaterna är odisciplinerade och saknar grundläggande moraliska värderingar. Välkommen hit, överstelöjtnant Joakim Paskivi, som är lärare i militär strategi. Tack. De här bilderna som vi nu har sett igår och idag, vad säger de dig om den ryska armén? Att de i det här fallet i Butcha åtminstone fullständigt saknar både moral och, ska vi säga, soldategenskaper. Det är någon sån obeskrivlig, bottenlös ondska som har visat sig här. Och jag tror att vi ser, enligt de bilder som vi har sett och reportagen, alltså både en systematisk utrensning där man letar folk, det vill säga ett system, men också att soldaterna sen har fått någon slags, kanske inte sanktion, men åtminstone inte hindrats från att begå de här övergreppen som är helt obeskrivliga. Men är det inte lätt hänt att det så det blir i krig? Nej, inte bland soldater som har blivit väl utbildade och har en ska vi säga, värderingspaket med sig från början. Där kan det ske enskildheter. Det sker tragiskt nog ofta övergrepp i krig. Men på det här sättet och i den här skalan, det är mer sällsynt. Så att här är det någonting som saknas. Och vilken förklaring kan du se till det? Och jag tror att det här beror på, till stor del på en avsaknad av en ordentlig, det som vi kallar specialistofficerkår. Alltså sergeanterna, fanjunkarna, förvaltarna. De som är närmast soldaterna, som kan se till att soldaterna sköter sig som soldater. Att man inte plötsligt blir någon slags lössläppta vilddjur. Och om man då kommer till den där frågan om det här är en del av den ryska strategin med tanke på att vi har sett liknande scener i Syrien, vi har sett i Tjetjenien, eller om det här är någonting då som bara händer för att befälsordningen inte fungerar eller för att situationen leder till det. Vilket är ditt svar? Är det en strategi eller är det någonting annat? Nej, jag tror att vi måste skilja på det här som verkar vara systematiska, där man har tagit ut folk, man har letat nazister eller vad det nu är. Men den här typen, det här är, tror jag är svårt att sanktionera. Utan det här är nog bara en fullständig moralisk genomklappning. Och vad tror du att den ryska militära ledningen själva tänker då om det som har hänt? Ja, jag tror inte att de tycker det är bra, men jag tror inte heller att de bryr sig särskilt mycket. Det finns ju en sak som man kan fundera på, inte när det gäller människor förstås, civila människor som har varit bakbundna, men om det är så att det ligger civila människor på gatan som är dödade eller mördade, att de kan ha ingått i motståndet i Ukraina och kunna sett som ett hot från de ryska styrkorna. Hur ser du på den möjligheten? Ja, och det här är ett av de skäl till varför det här måste utredas ordentligt. För det finns en risk att en del av de här faktiskt har varit det, att man har delat ut vapen och de har haft civila kläder på sig. Men när man ser den här systematiken så förefaller inte det troligt här. Men det måste utredas. Och det kommer förstås att utredas också när det gäller kriget på marken, då, framförallt vid Kiev. Mycket av striderna är ju nu flyttade österut. Men jag tänkte att vi ska ta fram en karta för att se då just de här områdena som är befriade och där vi nu har fått de här bilderna ifrån. Det här är för drygt en vecka sedan. Då såg man rysk-kontrollerade områden uppe i norra Ukraina. Idag så ser det ut så här. Det här är de områden som man antingen har lämnat eller som Ukraina har tagit tillbaka. Och som Bengt Norberg var inne på, människor
Runt Kiev ser det som att slaget är över. Är det även din bild just när det gäller då slaget om Kiev? Ja, för tillfället under i alla fall en viss tid framåt. Det finns inga ryska styrkor i närheten som man skulle kunna omdisponera för att förnya anfallet. Och vi ser inte något tecken, jag ser inte något tecken från Belarus att de skulle plötsligt ingripa. Så att, ja, Kievborna kan nog fira för tillfället. Och nu då så är fronterna för ukrainsk del och även för rysk del flyttade till framförallt östra Ukraina. Ja, det stämmer. Norr, ja, Donbass och norr om där. Tack så mycket Joakim Paasikivi för att du kom till Aktuellt ikväll. I skuggan av kriget i Ukraina presenterade idag FN:s klimatpanel sin tredje delrapport. Och slutsatsen som dras är att tiden snabbt rinner ut. För att nå uppsatta mål måste utsläppen vända ner om bara 3 år. I Paris för drygt 6 år sedan lovade alla länder att uppvärmningen skulle stanna vid 1,5 grad. Men det ser mörkt ut enligt rapporten idag från FN:s klimatpanel. För att klara det så måste utsläppen vända ner om bara 3 år, alltså till 2025. Och just nu så fortsätter det bara uppåt. We are on a pathway to global warming of more than doubled 1.5-degree limit agreed in Paris. Some government and business leaders are saying one thing but doing another. Simply put, they are lying. We are on a fast track to climate disaster. 1,5 grad kommer nästan oundvikligen passeras redan om bara 8 år. I bästa fall kan temperaturen vända ner igen i slutet av seklet om utsläppen minskar ordentligt. Det betyder nollutsläpp till 2050 kan man säga. But as we rethink our dependency on fossil fuels, the solution has to be to kickstart the transition to renewable and cleaner sources of energy. För att nå målen måste människor ändra sina vanor. Man måste skrota kol- och gaskraftverk i förtid. Och det behövs satsas flera gånger så mycket som idag på förnybar energi. Och det är vind- och solkraft klimatpanelen pekar ut. Kärnkraft däremot tror man inte kan spela så särskilt stor roll. Kostnaden då? Ja, klimatpanelen säger att inte ställa om blir dyrare och värre. We have the great potential to mitigate climate change. We are at a crossroads. This is the time for action. Okej, i studion nu vår klimatkorrespondent Erika Bjerström. Välkommen till oss. Jag och FN:s klimatpanel de säger då att det krävs en omedelbar minskning av utsläppen om målen ska vara möjliga att nå. Kommer det att gå? Det här är ju den sista varningen. De talar verkligen klarspråk. Och det är mindre än 3 år. Det är faktiskt bara 30 månader kvar. Så att frågan är om det går. Det hoppfulla det som är nytt med den här rapporten det är att det är en väldigt konkret färdplan och katalog till beslutsfattarna att de tekniska lösningarna finns. Det går fortare än förväntat på vissa håll. Den gröna tekniken har gått ner i pris. Det måste elektrifieras, skrota fossila anläggningar. Och sen är det också intressant att de ger sig på konsumtionen. De säger att vi måste gå mera, vi måste cykla mer, vi måste flyga mindre, äta mera växtbaserat. Det här har man inte alls varit så tydlig med tidigare. Men takten måste tredubblas. Det måste gå 3 gånger så fort än vad det går idag. Mm. Och samtidigt kommer ju rapporten mitt i ett krig. Hur kommer kriget att påverka den här omställningen tror du? Alltså chanserna har ju minskat därför det är 2 existentiella kriser som pågår samtidigt och de kolliderar. Och många med mig gjorde bedömningen när kriget bröt ut att det kanske kunde skynda på den gröna omställningen när nu vi vill bli energifria från Ryssland. Men det ser snarare ut att man kommer byta ut så att säga, det ryska beroendet med att man nu knyter avtal med naturgas från USA, från Azerbaijan, olja från Venezuela, från Saudiarabien. Så att politikerna har ett verkligt vägval. För samtidigt så är det ju så att det är väldigt tydligt från IPCC att klimatkrisen kommer på sikt också att döda levande på planeten. Och det är ju inte bara så att oljan, gasen, kolet måste bort utan det är till och med så att man då måste göra andra saker. Man måste ju då suga ut koldioxid ur atmosfären. Hur ska det där gå till? Ja, men det var också nytt nu därför att vi har laddat atmosfären med så mycket koldioxid att vi måste också aktivt binda den. Dels lagra i havsbotten som vi har pratat om här tidigare men också nu naturbaserade lösningar. Man måste återskapa natur, odla mera skog och jag och fotograf Thomas Hallstam vi var i Storbritannien där man har hunnit ganska långt med det här. Man lägger ner åkrar och golfbanor och det skapar också ett jäkla liv. Ridiculous.
Well, I think it's ridiculous because rewilding just costs the council money. I mean, the whole thing is it's just a fad at the moment. There's so much greenery around here. You don't need to close golf courses, which are very good for the environment, I believe. Terry Bounce tvingades byta golfbana när hans golfklubb Waterhole tvingades stänga för 2 år sedan. Kommunstyrelsen i Brighton sa nej när den 100 år gamla golfklubben ville förnya sitt arrende. Och nu ska den vilda naturen lockas tillbaka. Natur som också binder koldioxid. Well, it's pretty dead. Obviously a lot of golf courses use too much pesticides. They're effectively green deserts. Jamie Lloyd tar oss runt på den forna golfbanan. Bunkrarna har börjat växa igen. Klubbhuset står som ett monument över en svunnen tid. Det blommar ärthörne och allt fler sällsynta växter, fåglar och fjärilar börjar komma tillbaka på de kalkrika markerna. It can support thousands of insects and in fact some patches of Waterhole have as much biodiversity as a rainforest. Att återskapa vild natur är inte samma sak som att låta den slya igen. För att härma den ursprungliga naturen som en gång hölls öppen av bland annat bison och hjortar så använder man klövdjur som kor och hästar. De luckrar upp markerna och fröna sprids naturligt med djurens gödsel. Och det här med förvildning, det är ett sätt att ta naturen till hjälp. Att hjälpa oss att hantera klimatkrisen. För på den här golfbanan, när gräset till exempel här nu växer upp, så suger ju det upp den koldioxid som vi en gång har släppt ut. Och skulle den här restaureringen ske systematiskt och storskaligt, allt ifrån Amazonas till kustregioner, ja då kan det bli en av de billigare och mer effektiva åtgärderna mot klimatkrisen. Det visar en studie i tidningen Nature. Misslyckas vi, ja då hotar en kollaps av ekosystemen, varnar FN. They're all mainly silhouetted, but I would guess Shovelawidgeon teal are the 3 main species out there. Brittiska regeringen har beslutat att 30% av Storbritanniens yta ska skyddas till 2030, något som väntas binda 12% av landets koldioxidutsläpp. Så för att nå detta så lägger man också ner värdefull jordbruksmark. Vi går på nyanlagda vallar nära havet utanför Southend-on-Sea. Fram till för 10 år sedan så var det här 600 hektar åkermark. Mestadels odlade man vete. Men bonden har köpts ut och här är nu ett eldorado för sjöfåglar i de laguner och våtmarker som återskapas med hjälp av havet. Clearly here it's had a fantastic effect. Of course we get things like hen harriers coming down here. We got resident marsh harriers all the time. Get owls here. Men det här är inte problemfritt. Att offra åkermark och återintroducera djurarter som bävrar och rovfåglar skapar många inflammerade konflikter. For the farming fraternity there was a worry that it was going to that a white-tailed eagle might have an effect on say picking up small pigs or small animals and certainly disturbing chicken flocks. Galvin Lane är en klimatmedveten jordbrukare. Han odlar täckgrödor på vintern, han har slutat med plöjning, allt för att minska koldioxidläckaget. Stubble turnip. So that's for the sheep. Men han tycker att natur- och klimatlobbyister har fått för stor makt i Storbritannien. We perhaps have to focus on food production less because we've got a climate change emergency and I totally understand that, but we can't give up producing food. Whether if we don't produce food in this country, we've got to produce it somewhere else. And there's, you know, and we don't want to produce it where there might be greater environmental damage. So it has to be a balance. Vi fortsätter inrikes nu. Personer som ska köpa sin första bostad ska kunna få ett startlån för att lättare komma in på bostadsmarknaden. Det föreslår regeringens utredare idag. Via en statlig garanti så ska förstagångsköpare kunna låna 10 av de 15% som idag krävs i kontantinsats. I Ungern så är det nu klart att den sittande premiärministern Viktor Orbán behåller makten efter gårdagens parlamentsval.
Med nästan alla röster räknade har hans regeringskoalition fått över 2/3 av platserna i parlamentet. Kedves barátaim, hatalmas győzelmet arattunk. Akkora győzelmet arattunk, hogy még a Holdról is látszik, de Brüsszelből egészen biztosan. Den som är 65 år eller äldre rekommenderas nu att ta en fjärde vaccindos mot covid-19. Det meddelar Folkhälsomyndigheten idag. Dosen ska tas 4 månader efter den tredje. Och på sikt så kan det bli aktuellt att erbjuda ännu fler åldersgrupper en fjärde dos. Och regeringen skjuter till 1,2 miljarder kronor i vårändringsbudgeten för att täcka vaccinationskostnaderna. Och med det så är vi framme vid kvällens väder. Och efter det här klimatsnacket så undrar man ju, fortsätter vi med det här härliga kalla vädret vi har? Jo, vi kommer fortsätta med det hela veckan och troligtvis fram till påsk. Och sen så får vi väl se lite grann efter det om värmen kommer upp till oss. Det har ju snöat en del i Sydsverige under dagen, ett lågtryck som har passerat. Det till lite grann de sydligaste landskapen med blåst. Och snön har haft ganska så svårt att lägga sig på marken i Götaland, i alla fall någon längre stund. Men nu så börjar den lägga sig i Uppland. Då har vi också en gul varning. Det kan komma en 5 cm här fram till i morgon bitti. Och då bör man vara lite extra försiktig i trafiken, för det finns risk för lokal ishalka, lokal snöhalka i de södra delarna alltså. Och sen så kommer det här lågtrycket att röra sig över Finland och sen ta vägen in över norra Sverige. Och i övrigt så kommer det växa till en del stackmoln. Det blir växlande molnighet, lite snöbyar eller byar med snöblandat regn här var under eftermiddagen. Plusgrader i söder, fortsatt minusgrader i norr. Tidvis frisk eller tidvis hård byvind. Till kvällen sen så kan det leva kvar lite snöbyar här och var, men det mesta lugnar ner sig bortsett i norr där lågtrycket kommer att leva vidare. Och sen så får vi in ett nytt lågtryck i söder här under onsdagen och sen så ännu ett lite mer intensivt under torsdagen. Och blickar vi snabbt in på helgen så ser vi att det kan bli lite sol i Sydsverige i alla fall, medan det blir lågtrycksbetonat i norr. Nu blir det solfin. Till 10 så är det Sportnytt med allsvensk fotboll. Men för dess så blir det Kulturnyheterna.